Ligger här i tältet med Sunny, Annie och Michael. Alltså, ligger här på Rock for Mock, men kan inte vara ute så jävla mycket själva. Alltså regnet bara smattrar. Får ligga här inne och ta det lugnt istället. Idag så började med vakna upp och sen så bara gick vi typ över till sjön. Och så, alltså, det var verkligen hur jävla kallt som helst. Det var jag och Michael och någon jävla random, tror han hette Eddie. Vi var och badade typ, alltså. Eddie, han var värsta jävla äckelfittan alltså. Men jag och Michael, alltså, självklart är vi modiga alltså. Ja, men som sagt, alltså, det var fett kallt, men ja, men det är sånt man får stå ut med liksom. Det är liksom festival där. Alltså, det har varit feta jävla band. Rotvält var här igår, alltså. Shit vad fett där de var, typ alla bara gunga med liksom. Så nu blir det väl typ snart gå och käka någonting, kanske ta en smoothie, grannarna eller någonting. Hej så länge!